Liberor publican matte du leser, so de kan vara 3126, 3207, 4121 och 4122. Kalle ska läsa ekvationen 33 dividerat med x. Vi skriver det här. 33 dividerat med x, addera med 4 är lika med 15. Han täcker över, så vi täcker över det också. 33 dividerat med x. Så. Och skriver sedan 33 dividerat med x. Så den här hela ska vara 15, så det måste vara 11 addera med 4 är lika med 15. Den här ska vara 15 också. Så har vi 11 då, så har vi 33 dividerat med x är lika med 11. Det här är väl bra. Vilket tal ska det stå efter likhetstecken? Så det ska vara 11. Och här har vi b nu då. Vilken lösning har ekvationen? Så om vi dividerar 33 med någonting, alltså tänkte jag på 3 då, är lika med 11. Så det vill säga x är lika med 3. Vi kan prova det. Så har vi 33 dividerat med 3. Göra prövning på den. Adderat med 4 är det lika med 15 då. Så har vi 33 är det 11. Adderat med 4 är det lika med 15. Ni ser det kanske redan nu då att de är lika. Så x måste vara lika med 15.